Jag fick ett kodlås. Vart fan har vi Airfield då? Ser du Military Tunnels någonstans eller? Jag ser sats, ser jag. Sats, väg, från sats, jag ser... Ser du stora powerlines? Ser stora powerlines, yes. Undrar om det är den grottan som jag såg där borta. Det är två grottor, typ hyfsat nära varandra är det. Den här är tom, den andra är full. Den andra är lite bättre för den ligger lite mer concealed så att säga. Den här är ju, vad ska man säga, lite undangömd. Eller vad säger jag, den här ligger mer i det öppna liksom. Och den är jävligt utsatt. Men det är en bra grotta. Men jag kan göra extern om det gör mig absolut inget. Jag Men fick en trädörr på dropp. undrar om det inte måste fan vara hitåt. Du har en bag, jag har däremot ingen bag. Är ju att tillägga också. Ja. Tror i alla fall du har en bag. Du ska ha bag. Jag ska ha gett den till dig, kommer fan inte ihåg. Jag blir dement nu på gamla dagar. Oh shit, nu håller mobilen på att krascha här också. Ja, nu tur att bredbandet inte är där och sparkar på den i alla fall. Ja, det kommer Jävlar. snart. Skulle köra en CS-match igår. Fan, bara fuskar och idioter alltså. Det Ja, finns jävlar. ingen mellanstadie, det finns ingen typ såhär medioker som har hjärnan på rätt plats. Nej, gud nej. Antingen är de totalt blåsta i hela skallen. Eller så är de ryssar och fattar ingenting. Och är sämst. Ja, det är ju tyvärr så. Här i livet så är det väldigt orättvist ibland. Undrar om det här är caven du pratar om? Jag är typ vid den. Det är en väg nedanför den, en liten väg. Typ nedanför Hugger storingången. du ved? Nej, jag hugger ingenting just nu. Jag kutar bara. Är någon jävel här alltså menar du som... Alltså stora powerlinesen är ju inte... Alltså de är inte nära cave. Jo, alltså den är ju hyfsat nära. Men det är ju... Den är närmare småvägarna som glider runt som ormar. Jag har ju inga mer pilar om jag säger så. Den snubben var ju sämst i hela världen, så han ska äga. Game Rust, tack Chile. Jag sitter ju verkligen som ett arsel just nu. Fan, Kila, då är det nästan så att du borde hoppa in och kika på min YouTube-kanal. Kolla där igenom, håller på att testa YouTube-streaming. Akuter iväg alltså, vilken Vilket... pussy. Ja, vad fan, vad är det? Pussy out. Improviserad hammare. Jävla snyggt. Var tog jag vägen då? Han ska vara död tror jag. Ja, han är död. Ser domen långt bort i fjärran också. Airfilen ser jag fan inte härifrån. Var det airfilen jag såg en sån? Ja, den där snubben hade inte många hjärnceller kvar efter det där håset. Sjukaste jag varit med om. Livestreamen via tuben alltså, ja. Ja. So far that, always the same. I'm a fucking hacker. Ja, Can't deny it. tydligt det. Skönt att man kan verkligen se hacksen på din stream också. Det är det som är det Ja. bästa, tror jag. Ja. Okej, jag är vid military nu. Jag ser satelliten långt bort. Mot satelliten ska du. Mot satelliten. Ja, jag kommer. Satelliten är närmaste monumentet.
hoppas inte blir mörkt bara. Blir ledsen. Det är nog rätt lugnt. Vad är oddsen att jag hittar? Det är typ, är det 18 per kinne? Och jag hittar en som står och farmar. Go play some quarters or so. Är han arg eller? Tydligen var han mördad eller? Ja. Stackars krake. Såg han där uppe eller vad fan händer? Jag är vid lilla vägen nu. Okej. Sats ska då, alltså du ska ju till, det enklaste sättet att ta sig tror jag är att gå till Sats. Sen så har Sats i ryggen och röra sig liksom in i öknen. Mot det plana landskapet så att säga, det är lite berget där vid Satsen. Ja. Där du är ute på liksom prärien så att säga. Fast sen, är det du som springer där nere? Hoppar. Ja, jag ser dig. Nice! Ja, tjena. Fan, Kila hittade. Fan, vad nice. Det är kanske inte så svårt. Vad är det här då? Va? Vad fan, är du vit? Va? Det är du med blå tröja, eller? Ja! Ja, det är jag! Vad fan, är inte du svart? Vad är det där för skitstack? Vad har det med saken att göra? Ja, men jag har alltid haft för mig att du var svart i en game. Nej, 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 nej. Jag har alltid varit dam, vet du. Just det, jag kanske ska göra så här också. Nu när jag blir tuben så är det nog jävligt viktigt att... Ja, var ska vi då? Censurerade lite nakenheter. Nej, så här ligger till bara. Jag är inte, absolut inte trött på Twitch, men jag tänkte jag provar det här ett par sessions. Se hur avkastningen är liksom. Ja, grottjäveln ska visa det också. Mm. Är det den som ligger där eller? Ja, precis. Det är ju perfekt. Ja, den är okej är den. Den perfekt grotta är den, men placeringen är ju lite tveksam. Inte inget tveksamt. Inget vatten i den, det är ingen skit, det är inget som bara en helt ren och snygg grotta. Det är ju lite ruttet utanför däremot, det lutar ju väldigt mycket. Vad fixar med trappor? Ja, det går ju att lösa. Vad är det Gunde Svan brukar säga? Han har diarré. Ferns. Det jag upptäckt nu som är den stora nackdelen med just tuben är att det är hyfsat jobbigt att ändra sändningsspråk. Och att de gärna vill att du sänder liksom med samma språk hela tiden. Vilket är lite konstigt tycker jag. Jag vill inte bara sända på svenska, jag vill inte bara sända på engelska. Jag vill ha möjligheten att liksom enkelt och smidigt som på Twitch bara kunna swappa mellan grejerna liksom. Här blir det mer att du liksom, du måste in på avancerade inställningar, sen vet jag inte riktigt hur det uppdateras. Jag är ju fortfarande jävligt novis på det liksom. Open hatchet, eller pickaxe. I alla fall 200 som har råd med en furnace. Kanske har råd med en stor, jag vet inte. Hur mycket kostar en stor? Är det 175? Ja, eller den 75? Är 75 är. Ja, men då är jag råd. Han har laser tagit vägen. Säkert familjeangelägenheter.
Sen får du live feedback också. Det här gillar jag verkligen med tuben. Jag får live feedback på många som tittar. Det får man ju på Twitch också. Men sen får jag meddelanden per minut. Jag får liksom strömstatus, statistik. Hela tiden liksom. De matar in info på sidan. Det är så jävla bra gjort där. Liksom som sådana där saker som man har velat haft på Twitch. Jävlar vad spammar de jävla reglerna. Ja. Ta bort chatthelvetet. Jävlar vad störande. Ja, men det där löser sig. Den där är skitsamma. Bara sätta ett jävla tak där uppe sen. Bygga en upp och så sätta ett tak. Det kommer funka. Tror jag. Jo, men det är här inne också. Bygga ner här. Håller fan på att bli natt också. Får vi dra bort de här då. Jag vet inte om jag hörde någon på berget, men... Kan ha hört oss hoppa. På en cave igen alltså. Är inget jättefan av det, men... Nej, Jag vet att inte jag ni heller gillar... faktiskt. Jag vet att ni tycker det är roligt att bo i caves. Ja, jo. Ja, jag vet inte fan. Ja... Det är Jag svårt står att fast. defenda dig där när man raidar. Precis. Det är svårt att göra någonting. Vart vi någonsin raidade på den där pissorven som dog, eller? Jag vet inte fan om jag ens ska bo i caven alltså. Jag skulle vilja bo väldigt öppet så man... Ja. Jag tar bort det. Vi bygger någon annanstans. Okej. Har ju en bra headset så. Och jag har kappor nu också. Det är ju, det finns så många nackdelar med att bo i caves, men det finns ju så jävla bra, det är så jävla bra avkastning på alltså rent offline-mässigt. Här är ju rätt dåligt att bo, men ändå bra. Ja, jag vill ha den där björnen. Här Den hade ju kan varit perfekt att bo. jag... En liten bas här, vet du. Ja. Fan heller. Men, sicksacka mer alltså. Duke-björnen från helvetet. Ja, jag ska ut igenom stenar också. Vågar inte skjuta på den. Får bra där. Ja. Den senaste träffen där så missar du lika mycket som på de andra, fast han träffar tydligen. Bra spel, 10 av 10. Alltså, vem har kodat de här björnarna alltså? Han är ju ännu full. Ja, Ah, dog han inte? Okej, okay. Han la sig bara ner på backen. Ah, okej, okay. Den har gått samma jävla spår hela tiden. Nu byter den. Där, nu är han död. Helvete alltså. Vilken jävla bossfight. Ja, han till och med var så himla tacksam att han rullade ner till dig. Hela vägen nu. Okej, så inte caven. Okej, om vi inte hittar en svinbra cave då. Hittar vi en sån där cave som ni hade sist, så absolut alla dagar i veckan. Ja, jo. När det är så här typ helt platt utanför och skit alltså. Det är så jävla gött där. Nätterna växer på mig faktiskt. Jag tycker spelet börjar se bra ut liksom.
Det känns som att de har gjort dem lite Du, ljusare. här borta ska vi bo. Är det... Men kolla platsen alltså. Ah! Finns ju vissa nackdelar med den då, det är ju high points runt den, men... Bygger så högt så att de inte kan. Man har Precis. jämn yta med dem. Ja, då är det ju fyrkanter som är att föredra. Ja. Frågan är om man ska vara så jävla... Alltså, tänk där. Du bygger fyra stycken 2x2s connectade med varandra. Med typ fyra rutors mellanrum. Och sen så bygger man ihop de här sen. Så det blir liksom som ett litet slott liksom. Så har du fyra olika baser i ett liksom. Som man bara merchar ihop lite snyggt. Jo, det här är nästan lite för bra alltså. Shit, det är jättegrunt där. Om man vill ha det. Ja, är det sötvatten också? Det bör det vara, va? Det är det. Vi hittar oss en liten oas här ute i öknen. Undrar om vi inte ska bo i en furnace-bas bara för tillfället. Har du någon Ja. sten på dig eller? 700. Ja, det räcker. Om jag har någonting, 100. Ja, men då kan vi göra två stora furnacer. Man börjar smälta saker i alla fall. Det är minst lika viktigt. Det som vore bäst vore om man kunde hybridstreama, alltså mellan Twitch och YouTube, så att man når ut i båda forumen. Hur går det att göra multi alla? Ja, absolut så går det. Allt jag Kan behöver jag är få dig en sten? en till dator. Så bara lägga en pickaxe på craften. Bitte. Det går att göra lätt. Du kan ju ha din streamingbord som liksom streama mot Twitch och sen kan du sitta på din vanliga bord och streama mot tuben. Till exempel. Jävlar. Så fanns jag död där. Shit, yxan gick sönder och så lät ljudet precis som att det kom bakom mig. Fan. Skinkorna blev hårda. Oxymoron. Oxymoron. Enorm. Han har ju fan inte spelat mycket, den jävla tanten. Nu brygger jag mitt inne. Vem? Ja, men han Black Funk eller vad han heter. Aldrig sett den inne på servern. Han är elit eller? Jag vet inte ens om det. Fan, så här mycket har inte jag farmat på skitlänge alltså. Börjar fan tappa ut grejer här. Det är för lite folk online just nu för att man ska kunna göra det på något annat sätt, tyvärr. Skulle vi leta efter farmare nu så skulle vi fan få leta ihjäl oss, tror jag.
kan vi väl göra oss av med dem, misstänker jag. Jävla meter här för fan! Kappar den här inne sen. Behöver du en till headset eller? Nej, jag klarar mig. Alltså en bra headset. En bra headset är väl aldrig fel. Ja, nästan en helt ny. Det är också, yo man. Yo, yo. Work. Nice. Nice. Dörren är snart klar. Fin dörr. Läckert. En stor låda på en gång. Du. Behöver du mat eller? Nej, jag har typ rånat tunnor hela livet. Det är en sten där borta som är väldigt syn. Har du någon ved kvar eller? Ja, jävligt lite. Jag gjorde en sån här liten skitlåda. Ja, jag håller på en stor. Såklart. Jag ain't gonna settle for that small shit. Man får inga notifieringar när folk subscriber på kanalen. Man får liksom ingen feedback alls på det. Det är lite dåligt däremot. Det är som Twitch också i standardutförandet för vissa. Ska vi båda gå för sten eller ska någon gå för ved och någon sten? Säger att vi går fullkomligt bananas på allting vi ser. Vi behöver ju allt numera så.
Jag kommer gå cray cray på allt. Kommer förmodligen någon gång under helgen behöva hoppa in hos Vivar och slå lite träd med honom också. Ska bli en riktig grupphora ska jag bli. Ja. Sälja ut mig, mina tjänster. Men de skåningarna du körde med, alltså de som var riktigt, de var ju riktigt nice att lira med. De kör bara modded eller? Alltså enbart? Ja, det var ju en stream som jag bara hoppade in på. Jag vet inte vad de spelar, tror de bara spelar modded. Ja, det är lite tråkigt. Fan, jag gillar det här. Liten tight grupp. Tight in my anus. Så är det. Jag gör en ugn. En skinn. Skinn. Bärgade hyllor. Bärgade hyllor heter den. Salvage shelf. Till en bärgad där någon kommit med bärgningsbilen, vet du. Fan, våran prio skulle ju vara att skaffa sig lite semi-autos, vet du. Vi kan gå ut och börja panga folk. Säkra upp basen lite grann först, va? Träden är helt oredbar. Ande, Monkey Punch, känns rutten. Var en av de som offline raidade som inte kom någon vart. Var det den här servern vi tog ner helikoptern på förra månaden? Nej. Och den andra. Okej. Okay. Where lives everyone? Want to build clothes? Jag hör någon björn någonstans. Jag har ingen building bland mig, men det är fan GG alltså. Det är inte bra. Med GV och rycker i örat snart. Jävlar. Så mycket trän här nere. Ja, verkligen. Jag ser en till björn, är det ett skämt? Det är bara att köra ner dem. Jävlar, vad trän det! Ja. Tjena, Minecraft Gaming! Välkommen! Välkommen till värmen, får man väl säga.
Hur är läget då? Sa du, Winster? Jag aimar som en bajskorv. Jaha. Akta så Leif GW Persson inte kommer dit och tar bort polisbricken från dig. Får man inte göra. Han som har lärt mig skjuta. Det är så. Bränt björnkött. Ja, jag tog en skit i basen förut. Standard. Som vi ser, två bags ska vi väl fixa också. Kan ju vara att rekommendera. Ja, jag fixar. Paper. Låg papper där. Ja, det beror på vad kör du för content, är det bara Minecraft du kör ut eller? Första oktober då är det fan bye bye till Rust. Ja, vad händer då? Fortfarande osäker, ja. Det är jättemycket som kommer fixas tills releasen. Ja, vi bor ju inte bra för sten i alla fall. Ja, nice. Ja, jag kan kika på det, absolut. Inga konstigheter. Kan ta en liten kik på... Om du subbar till kanalen. Det gör man enbart om man gillar contenten som finns på kanalen. I mitt tycke... Har du sett våra polisutredningar, eller? Jag tror inte det. Jag tror inte de finns på YouTube, faktiskt. De finns nog bara på Twitchen. Jag är rädd för. Ja, det är bara för över dem. Ja, jag ska... Jag tror jag tog bort dem faktiskt, vissa av dem. Jag vet inte, det kan väl ha sagts lite saker under dem som kanske inte är något man vill direkt skylta ut med mot folk. Gnället på Coconut Bee bland annat är väl kanske inget man vill spara. Jo, det är helt rätt. Jo. Jag gnällde lite igår också. Jag berättade för en av polare jag körde Days med i natt. De tyckte att det var bland det vidrigaste de hört. Ja, men det är det ju alltså. Han har inte ens mage att be om ursäkt. Ja, möjligt. Det är en till grotta här alltså. En till grotta. Precis vid oss. Alltså. Bra, ja. Heter det. Vi kan väl typ grilla allting här, sen flyttar vi dit kanske, jag vet inte. Får se. Ser OK ut. Platt utanför, hyfsat i alla fall. Hyfsat, är det som förr eller? Nej, mycket plattare. Eller inte mycket, lite plattare. Ja, alltså stället vi har byggt nu, det är så platt så att jag aldrig hittar någon planare än där. Vi jag tycker vi bara bor där och sen så bara glider vi in här och gör en... bara lägger ut ett par kappor i närheten. Ja. Bara claima området liksom innan någon annan gör det. Vi vill inte ha en granne som bor i den grottan nämligen. Nej. Kommer leda till väldigt stora problem för oss. Bygga en torn typ en one by one där uppe liksom med ett fönster så kommer man typ se var bas därifrån. Ja, då får han ett skott i flytet kan jag säga.
Ja, så det blir så jävla skönt att få fullt gear, få allting direkt liksom. Slippa någon som sitter och levlar. Då kommer väl någon få rycket i basen och klättra på väggarna efter ett tag. Det kommer bli jävligt mycket craftande. Men du och Lasse kanske är samma level. Nej, jag är högst. Han bara, jag har barn den här veckan, eller förra veckan. Du får ta XP den här gången. Jag bara, ja. Alltså shit, vi kan ju bygga värsta basen där. Du kollar, det är ju platt där ute också. Ja, jag säger det. Det är helt sjukt. Alltså vi måste bo här. Vi bygger ju två baser, en i sötvattnet och en i saltvattnet såklart. Och Furnäsbasen emellan så bara murar vi in dem. Just det, jag måste testa den där jävla designen som jag såg på YouTube. Det är Dinosign. Farligt att använda YouTube-designer, vet du. Det är inget avancerat. Men det enda vi behöver veta är det Nerf needed to happen! Man kan ju inte hem med fulla inventories hela tiden. Ja, jag vet inte. Det här området, jag blir taggad på att bo här faktiskt. Det blir kul att farma liksom när man på något sätt ser framför sig vilket jävla potential marken har. Alltså det här är det sjukaste. Det här måste ju vara 200 meter plan yta. Det är längre om du kollar dit bort där vi kommer ifrån. Fan längre. Längre än så är det. Alltså det här är ju, det är nästan för bra för att vara sant. Enda nackdelen är att det är i en dal liksom. Det är väl enda riktiga nackdelen med det hela. För att bägge av. Nej, att Har du folken. sett Korn eller? Ah, Spassens i Deutsch. Jajamän. Bing! Level 6 Arena. Schysst. Kan jag ha en träskylt? Dum jag. Måste göra en ny cupboard. Menar flytta den main-cupboarden eller? Ja, precis. Ja, ser lite nära ut. Nej, men alltså jag kunde ha den centrerad istället för mer åt ena hållet. Alltid att föredra. Nej, det här var inte direkt drömparadiset för sten, men svårt att se att det kommer att vara ett större problem. Jag kan ju säga såhär, jag går ju hellre och letar stenen och letar träd. Ja, där man behöver bränna allting med. Har du, ja, du har allt du behöver eller? Ska vi lägga fokus på den här basen först eller? Ja, nej men jag ska bara se så jag kommer ihåg layouten. Där kan man ju inte ta sönder. För det kommer att ta kapp på den där.
Bra, men då börjar jag lite försiktigt här då. Vill Med du... sten. Där är nästan foundations klara då. Det här står inte i vatten, vad som inte är helt safe om det kommer någon jävel. Jag håller på att crafta en armor dörr. Nackdelen är att vi måste vara jävligt snabba på att claima området. Vi vill ju inte ha grannar här direkt. Det är lätt fixat med lite cupboards och dörrar bara. Briefing är inte tillåtet. Så. Men om jag spränger någons dörr får väl jag ta cupboarden och sätta igen dörren igen? Ja, alltså... Håller du på att raida så får du sätta dörr och hålla på sådär. Men när du är klar med allting... Eller om du vill ta över basen så får du ju ta över basen. Men då måste du använda den också. Det är inte bara, ah, men... Jag använder den, så är du aldrig där inne liksom. Förstår du hur jag menar? Lite... Carebear-servern. Jag kan tänka mig att det är skitbra när man spelar solo. Jag har ingenting att klaga på. Jag vill inte bo i någon svettig jävla bas heller så. Det är jobbigt när folk bestämmer sig för att bo nära en och du inte kan bli av med dem. Oj, den missen. Ja, jag har bara tre pilar kvar då. Fyra. Gå upp och leta sten då. Här fanns mot grottan finns en sten. Ut höger eller? Ut vänster blir det väl och springa tillbaks där vi kommer ifrån. Såg en jävel där framme, tror jag. Jag är vid grottan här nu, tror jag. Vilken grotta? Ja, den bakom våran bas. Ja. Ja, du, ja. Det var fan inte plant, alltså. Det var det du tänkte på. Precis. Ja, jag sa att han var plan, så ändrade jag mig till att den är planare än den andra. Ja, jo. Det var den. Men det... Det är fortfarande slow clap och... Sad face. Väldigt lite tunnor längs med vägen nu. Är värt att notera. Ja, gärna chili. Vad sa du, Malcolm? Det är lite tunnor längs med vägen. Motsats. Det är lite med tunnor här. Rödvin igen. Va? Ja, men det lät som så jag har tunn hår nu. Nej, jag är inte på rödvinet än. Jag tänkte vänta 5 minuter. Jaha, ja. Acceptabelt. Läkaren, eller vad, han har inte ungarna. Han sitter väl och myser.
Alltså jag tror inte vi kommer ha stenproblem. Alltså jag har typ huggit sönder min jävla pickaxen på sten. Eller så är han ledsen för att han inte kommer i vår detektivgrupp. Det var det också. Ja, det tror jag absolut på. Oj, det var inte stenar, det var buskar som ser ut som stenar. Shit. Gillar när flyttar jag in då? Va? Ja. Tänkte bo i Jerusalem så att säga. Ska du bo hemma hos Kila eller vad sa du? Nej. Borde grann. Ska du bo i grannlandet? Ska du flytta till Spanien? Ja. Det ryktas som det. Ja, jag hörde det. Bo med mexikanerna. Hörde att Peter stormade och joinat GV och Persson också. Det ser så jävla fattigt ut med jävla armordörr med träväggar. Ja, det är fint. Läckert. Tycker du? Ja, jag vet inte. Inflyttningsdatum då? Nej. Fy fan, jag pissade på mig i natt. Jag hade ingen blöja på mig. Oh. Han är sjuk. Ja. Jag hade druckit mäsk innan jag somnade. Ja. Målen därför. Ja, kan jag något med... Kan jag något med att göra? Stenyxa. Är det verkligen namnet på en pickaxe? Vill du ha en bra pickaxe då? Jo, jag hade gärna tagit en, men min gubbe är inte tillräckligt smart för att förstå att du kan smälta metall. Jag håller på att locka den där prefabs. Frågan är vart fan allklopp är någonstans. Så om vi bryter ner där, min gubbe kan göra en furnace, men jag vet inte riktigt varför man ska ha en furnace, eftersom jag inte kan göra någonting med metallen. För snart. Inte direkt. Ja, vad kul det hade varit att gå runt med eldkastare just nu. Om vi uppgraderar alla våningar och går ut med eldkastare. Fy fan, folk blir som galna. Men jävlar. Har skiten wipat redan? Ja, vi sitter ju för fan här och hugger redan. Laser för fan. Vad fan gör laser? Sitter inte min stream och drar i drulen. Men vad i helvete? Ja, menar jag. Han sitter och släker. Här sitter jag och Winster och streamar och kämpar och farmar och ser till och att... gråter och dör och tappat 8 baser. Ja. Haft tredje världskrig med Kim Jong-un. Ja. Jimmy var också på besök och inte ville ha oss i hans land. 10 AM stod det. Ja, CST ja. Det är inte Central European Time. Jag vet inte vart han bor. I adminen, Hongkong eller något kanske. Adminen har ju... Du vet. Ja. Vart på det starka. Ja, en aloe vera planta som växer i en sten. Snyggt. Ja. Jag har hört att björnar frodas under vatten. Är det stämmer det, eller? Det är korrekt. De är utmärkta dykare. Ja, jag har alltid tänkt det. Det är sant med björnarna. Brunbjörnarna. Mm. Tillsammans med, eller i maskopi med gråsparven, så utgör brunbjörnen ungefär 9 utav 10 möjliga delfinmord. Jag hörde någonting om det också. Jag såg det på Discovery. Ja, men då måste det vara sant. Ja, ja. Gud ja. Och sen mannen som talar med krokodiler också. Ja.
Har du sett det? Gjorde ju en merch-episod med mannen som talade som en fiskmås. Ja, det såg jag också. Jävligt bra. Ja, man hajade direkt vad han sa för någonting. Ja, det var ju värsta. Märkligt att det var i princip bara folk som har anknytning till Göteborg som förstod vad han sa. Ja. Det är ju lite diffust där. Man hörde inte riktigt om det var göteborgska eller smålänningar. Nej, men han stod ju, han intervjuade ju Berra. Ja, han sa, men fan skiten, ja. Ja. Han är ju... Fiskmåsguden kallar man. Ja, så är det. Skallerorms-Harry, har du hört talas om han? Nej, det är han som har skallerormen i eller utanför stöveln. Ja, den är överallt. Man vet aldrig vart man har den. Det låter ju hyfsat otryggt. Jag tror vi har råd att uppgradera en våning nu i alla fall. Jag var ute och släppa runt lite stenar här igen så att... Ska vi göra en bag till laser eller är den inte värdig? Jag vet inte om man kommer in. Jag har väl 5K-sten på mig nu i alla fall. Kan vi uppgradera någonting? Ja, det är nog inte helt kommer omöjligt. Kommer nog in senare. Nog. Är det här? Vad är det jag hör? Hur fan gör en bra pickaxe till men jag tror på en jävla stengräns så att slänga ut dem. Helt crazy. En jävla matta för det var. Var du hammaren då? Det här kan ha stulit den. Men där var den. Gick du ut med eldkastaren eller? Jag vill ringa till att backa upp den där, det är väl det. Jag känner att det där med att det var roligt att farma. Du vet, det jag sa innan. Det är inte så roligt just nu så att vi kanske borde gå ut och försöka knäppa någon som farmar istället. Ja, det är som en plan faktiskt. Tänkte ge en till armor dörr. Ja, fri entré här så att säga.
Jag har dina verktyg här i alla fall. Det var att Malcolm att byta kläder för fan, vi är inte Blue Whales på den här servern. Ja, jag håller med alltså. Ah! Det är ju Rattlesnakes. Rattull, du snäcker ju. Här. Ja, för fan jävlar. Sådär då, ser det bättre ut eller? Jajamän. Ja, bra. Slavhandel på IKEA. Just det, ska jag göra en elkaster eller? Ja, ja, för fan. Vad behöver man för det här? Något sånt där kanske. Weapons. Fan, jag har inte låst upp den eller? Nej, hade jag inte. Fan, vad så. Har ni listat ut? Vad punchbord? Nej, vi har precis joinat alltså. Jag har ingen koll på vart någon bor förutom Insanity eller vad han heter. Han som spelar med Global och dem tror jag. Kanske borde gå igenom ett besök. Du råkar inte ha lust att göra lite pilar till mig. Det är absolut. Jag är klar med det här. Eller så kan jag gå ut och farma till mig level 7. Jag är ganska nära. Då har vi en eldkastare nu, sen lite pilar då. Du kan ta minna så länge. Vi vedar den här då, så man vet vad tung är här. Den är ju inte helt safe än basen. Fan, säger du? From the smokes I shall return. Varför är den inte safe för? De kan trippel boosten va? Ja, jag tror folk på den här servern klarar det. Ja, kommer inte basen tom bas och... Det tror jag absolut inte. Nej. Å andra sidan så är det skitsamma eftersom allt är typ ihopfarmat på ingen tid alls, så kan vi farma igen det hur snabbt som helst. Ja, kom nu. Så. Elkasten är klar om 20. Right. Går vi ut och gör det vi är bäst på då? Ja. Du kanske skulle ta och skaffa den en liten huvudbonad så att du inte typ säker upp som en käring så fort du får en pil i ögat. Man är Braveheart här va? Jag kommer ihåg... Med sina moves. Jag kommer ihåg så var Braveheart antingen tvärvit eller väldigt blå. Eller en kombination av de båda. Ja, jag är ju en blå en så att räknas det. Ja, Mel Gibson. Jag bara hitta klart. Eller att vi klipper någon jävel som varit ute och slagit på en kaktus, sugit på dess kött. Vad hittar vi där då? Ja, gamla skosulor. Finns en till Stina bakom? Ja. Nej. Då... Tar på en väg. Ja. Jävlar så vi skrattar om man var kvar då. Behöver vi hitta klart?
Där har vi domen. Någon lej bor vid domen. Ja, alltså det är en no-brainer. Jag tycker inte vi ska farma så jävla mycket in case we die, så att säga. Vi kan farma på hemvägen. Utan klott och sen skita. Jag vill inte ge någon nöjet över att få skit Braveheart från oss. Suicide pusher. Plocka skit fan, liksom. Suicide bomber med mina satchels. Här har du klott. Linda är en ansiktet i gammal kaktustyg. Det är nog skönt. Också. Så jag tar var nära airfield. Ja, beror på oss, men nära. Level is ju... Jävla schysst. Ja, 34, du har lite att jobba på här. Här då. Det fixar du tills ikväll, eller hur? Ja, det är lugnt. Bra. Jag bara tar några snabba hugg på en skita. Du, vad fan är det jag ser här? En stor furnace och grejer. Vad är det för lyxigt? Hoppas de har... Oj! Nej men, hallå där! Trädörr också. Ooh. Vi kör eller? Vi kör! Lätt! Ja, för fan. Så mysig liten... Åh. Så ja. Allt Janne kanske är utanför här någonstans. De har här external så att... Ja, jag vill se vem som har byggt den här basen bara. Kan du stå uppe på caven och hålla utkik eller? Grilla igen. Fan. Hålla utkik åt varenda hela värdestreck känd till för människan, det är ju... Jag tror jag ser en... Fan, kom in på sidan, vi är fan dum i huvudet. Va? Kan du komma in på sidan? Ja. Dum i hela jävla huvudet. Här är fyllt. Ja, sen kan man inte komma upp härifrån heller. Ännu bättre. Hur fan kom han ut då? Skitnödig är jag alltså, jag går inte hoppa. Så jag glider in och boostar ut, eller? Nej. Ska gå och komma upp här. Nej fan, precis på kanten alltså. Eller? Man hoppar ju inte lika högt som man gjorde förut. Jag vet inte det på hur stor gubbe man har, hur högt man hoppar. Ja. Jag vet inte. Okej, det är ingenting där inne eller?
Nej, man kan ju gå in här på sidan. Jag står och eldar dörren. Ja, den brinner ju ner snart, jag menar vad fan. Ja, ska vi dra och kolla vem det är som bor här då? Ja, det är bra external här måste jag säga. Inte krypa under den eller så. Nej, tur det. Åh, hörde du den där eller? Ja, nej. Åh, fy fan, skärthålet bara gick bananas och fjärta ut världens längsta hela fjärt nyss. Fan vad gött. Jag behöver en crossbow, ja. Behöver en apen här. Lugnt om jag super på jobbet. Det är lugnt. Usch. Vi är förmodligen bara ute och dör lite lätt nu. Är ni usch till? Ja, du lyssnar på den här då. Hörde du? Jag hörde bara hur du bajsar ner det. Carolus Rex. Carolus Rex? Ja, Rolls Royce. Vi ser vem som är här och antastar Airfield då. Och Sveriges svettigaste airdrop i alla fall. En björn där till vänster! Du håller på att gå mot en björnjävel. Det är det, manlig. Han håller på att svimma sig. Hallå! Vapenlåda där inne. Rifle bullets. Kul. Ja. Tillhörde. Ice pick, yay. Jag vill hitta en supply signal, ja. Helt för mycket begärt antar jag. Förmodligen. Airdroppen är hyfsat nära, är inte det? Vet ej. Ingenting här inne i alla fall. Den är på den här sidan berget. Supply signalen är på det berget. Nära. På berget? Nära. Fast det var ju cargo plane. Ja. Då är ju chatten. Ja. Cargo plane inbound. För airdrop. Ja. Airdropper du? Jag menar ju airdrop såklart. Vad fan laggar jag om? Vågar man gå in här? Fan det small ju här förut. Jag är uppe i torn här, jag ser vad som händer. Så där har man en crossbow också. Var stack du ut? Ja, jag är uppe i tornet precis bredvid. En vapenlåda högst upp. Ska vi gå upp för berget eller? Kolla om någon bygger där. Vad kan man då? Gick ut på baksidan. Första var en signal i en sopkvast. Jajamän. Heroi. Berget alltså, du bara gick ut där eller? Åh, shit vad det luktar. Fan, känns som någon gammal jävla man och spytt och skit i samtidigt här nu alltså. Undrar om det är GV som haft efterfest. Så är det nog alltid med allt här i livet. Hans efterfest är ju en fest. Han har aldrig tagit break från sin efterfest. Världens längsta efterfest. Jag tror att den första som droppades var en supply.
Då vet vi vart en bor. Ja, det är för mycket vov här, känner jag. Bra. Oh, satans. Diltmask-Leibo här. Det kan man tycka. Utom bergsjättarna. De är ju klassiker däremot. Ja, jag vet det. Han är ju... hans namn är ju Virus Dagmask. Ja. Hatar jävla domjäveln alltså. Ser inte ut som någon låda där uppe. Vet inte om man kan se därifrån. Nej, jag kan ju inte spela WoW, så det blir lite svårt. Jag såg mig en liten inbördeskrigare där nere. Mhm. Han går väl att utreda situationen. Det hoppas jag. Kan vara så att han heter Hjalmar. Ja, det är någon som har varit här. Vad kan han ha tagit vägen då? Det var exakt det du sa att du skulle göra. Jerker Stålhatt bor här ute, har jag hört. Ja, hans tvillingar va? Ja. Det är en farmer bridge här borta. Måste vi inspektera. Det här ser ju inte bra ut för allmänheten. Här kan man se klara bevis på att det är någon som rör sig i området fram och tillbaka. Ja, vad tycker vi om sånt då? Det är inte bra. Det är olagligt. Ja, inte bara olagligt, det är jävligt fult. Eller är helt blind. Nej, det var skitskjul i Redtown. Ja. Redtown är annars ganska känt för sitt innehållande utav allhanda skurkar. Ja, jag har bra minnen härifrån. Det var någon som la 8 salver med en SMG men träffade ingen. Träffa alla men lyckades inte döda någon typ 3 mm från oss. Ja, väldigt bra jobbat. Fan du, nu ser jag nästan... 3 lådor. Respektabel ut med en hoodie på mig. Ser fan rik ut. Det är ju det. Undrar om den ser värt att upp. Jag är ju liksom max level, jag kan göra allting. Nej, skit i det. Mälker Syltnacke. Fan kan alla vara? Ingen aning. Måste bo här i närheten som hade en farmer bridge.
när det är så här också. Men det är ju så jävla mycket på natten. Så är det ju. Det är någon godis här var som helst. Någon som har byggt en ett björnskydd där. Robert Pye förbjudet ord här i streamen. Va? Han bara sitter och gottar med hela åsnan. Sitter där. Det är Robert Pye. Åh, för fan, han bara sitter och mumsar den. Ja. Här sitter vi typ svälter. Man kan höra hans maskar den vägen hit. Bara skvätter du hela munnen. Skvätter du röven på honom också? Ja, det är med. Det är med. Smaskar, vet du. Habanero pie, det är gott. Ja, den bästa pajen. Nu får du akta dig, kanske. Va? Jesus, är du som sköt, eller? Nej. Jo, det var det. Jag ser att han dubbelpiper på dig. Jag såg att jag hade den på dig. Jaha. Kolla min vod får du se. Jag har ingen vod, pipa. Du, det är någon här framme. Inne i mittenbyggnaden med fackla, det måste jag undersöka. Du är bara helt casual, glider in på ett område och precis avlossas en dubbelpiping utan att ha någon vetskap om det. Ja, tveksamt va? Vad är det här? Har de på att koka amfetamin här inne nu igen? Ja, det är någon form av verksamhet. Det här gillar vi inte. Han släckte facklan. Han är... Ja, det märkte jag. En, två våningar upp än. Du som smyger där? Ja. Kan du hoppa? Ja, men det är jag. Nej, jag kan inte hoppa här. Det är jag som sitter i trappan. Mm. Håller du på att klättra upp högst upp? Han har facklan på. Är det du eller? Nej, det är han. Eller var det han? Ja, men jag sitter ju här. Jag håller på att slå på någonting. Fan, han kommer skita ner sig. Är han död, eller? Vad kan han överleva? Nu är han död. Han måste skita ner fillingen två gånger om där, tror jag. Jag sitter i trappen nu. Yes. Okej, okay, jag HS han två gånger med double barrel. Och sen satte jag en pil i ryggen på han. Och efter det, en till pil i huvudet. Och då dog han. Ja. Double barrel, det är ju ett vapen du måste vara jävligt nära med. Ja, men jag var så här nära. Ja, men då så. Ja, hände ingenting. Kicklade spån. Är den där jävla handmade, vet du? Nej, jag har backshots. Har du backshots? Ja. The fuck? Då ska han ju varit död typ fem generationer tillbaka från det här hållet. Tydligen inte. Det är ju helt utroligt. Ja, vart fan ska vi nu då? Sen att han såg ut och var naked när han...
Hade bucket helm, bone pants. Ja. Förmodligen där du har till det. Förmodligen där du har det. Men då var det fan han jag såg. Han kröp upp för trappen. Ja, men jag satt i trappen. Då måste han gått ut precis när jag kom upp där. För när jag kollade ut att jag såg hans jävla pip så var han ju på våning 2. När du dödade honom var han väl på våning 3, va? Ja. Ja, och smet den jäveln ut, vet du. Och hade jag clear shot på honom. Det är som du satt och gömde för mig. Laters, boys, tjena, vi hörs. It's so dark. Det är egentligen nu man ska ut och farma egentligen. Är det inte många inne? What's the fun in that? Vi är Europas fläskigaste jävla bas norr om typ nordvästpolen. Och ingen som kommer våga raid ändå. Nej, det är visserligen sant. Jag kommer skicka en hitman till dig som tar ut din dator innan de vågar i närheten av basen. Ja, ja. Jag kommer logga in och despawn allting. Yes. Så att sniper väl skjuter in och fönstret rätt in i moderkortet, vet du. Då börjar de sin raid. Ja, du. Pansarbrytande, eller? Ja, givetvis. Är det tankgivären? Tankgivär. Givär. Ja. Givär. Det låter som en äcklig jävla flottig skåning som ska försöka snacka. Därför låter så märkligt här nere, vet du. Gröt halsar. Nu shoppar den ut och kommer skjuta av dig i druden. Synd att jag inte har någon, så det är lugnt. Ja. Jag håller oss borta från monumenten när den är ute. Säger du. Fan, man ska nästan... Skulle ha varit hemma nu i basen där. Och haft varsin AK att ta ner shoppen. Ja, hur mycket HK har vi? Det var ju det jag menade att vi skulle farmat ihop. Springer på vägen här. Duscha. Jag tror han har valt sämsta stället att bo på också. Du vill liksom inte expandera den där till något vettigt. Mycket möjligt faktiskt. Så helikoptern tycker jag pilbåge är lugnt, men crossbowen den är inte lugn, eller? Exakt. Det skulle fan varit nice att ta ner den där jäveln alltså. Sa du? Skulle varit nice att ta ner den där jäveln. Agree.
klockan då? Snart är dags för prime time. Ja. Jag glider iväg och handla senare. Duscha innan det. Man ser ut som en jihadist. Men just det, jag vill veta en rolig historia. Shoot. Jag hade en utländsk polare. Var muslim eller vad det var. Då ska vi gå till bas vänster. Då har han en brorsa som går runt i sån här cirkel, vad fan det träbas, vänster. Ja, ja men till höger också. Ja i alla fall, så går vi till affären. Jag visste inte hur hans bror såg ut. Så sa jag bara, kolla vilken jävla taliban som står där. Jo, bara hans bror. Den är schysst. Jävla taliban som står där. Det är jävla oschysst. Är han där inne eller? Någonting låter där inne i alla fall. Nu han glider ut med AK och kör. Oj! Det där låter nästan mer intressant eller? Det var en settle charge. Var det? Ja. Vi inspekterar. Jihadisterna har kommit tillbaks nu. De är nog här uppe och kör på som fan. Hörde någonting? Synda. Är du klar lotad? Han hade ju fan nyckel på sig. Kanske är han som bor där borta. Ja, går och kolla. Är du klar lotad eller? Ja. Ja, här de har sprängt. Idioterna visste väl inte att det var... Att det var välbehövligt med fler än en settle charge. Han hade en beancan på sig, så jag vet inte om det bara var beancans. Till vänster där, det har väl brunnit ner det misstänker jag. Ta den här, så jag känner in dig. Låter det vara så här. Jag vill inte döda servern det första jag gör när jag kommer in liksom. Nej. Ja, pajar du dörren? Vart stack du ditåt? Nej, jag är bara här. Kolla om jag såg någon. Helikoptern håller på att hovra området som en...
ska rakt över här så kommer vi nog hem. Var vi ska? Var vi ska mot Berg. Bergen? Bergen, yes. Vilken Bergen? Rakt fram här. Tycker? Där ska vi typ klättra över eller någon skit. Ja, du pratar på mig va? Vill du ha en crossbow? Jag har två på mig, vill ha en eller? Ta gärna en. Hilly, har du somnat eller? Du... Shoppen är jävligt nära, vad så du vet. Jag skulle inte ha sagt det där om jag var dig. Fan, jag hade som kör nu. Hello, there are no a full wipe. Jag tror han frågar om det är en full wipe eller inte. Nu är han jättenära. Skjuter den på dig? Varför skjuter den på mig för? Jag har ingenting. Ta skydd bara. Om jag kunde. Varför skjuter han på mig för? Är vi på typ militär eller något eller? Ingen aning. Finns det någon grotta eller något man kan gömma sig? Väldigt svårt att förstå varför. Ja, jag hade ingenting i min hotbar. Jag hittade en grotta här, jag gömmer mig den. Är det bara rakt ner eller? Fan, jag sprang typ upp mot berget, men det var... Ja,
Han kommer raketa nu, tror jag. Den är typ ovanför, det är nog inte så stor idé att springa mot den. Hej! Vad skjuter du på? Jag som försökte döda mig med bilvågen. Va? Ja. Jävla opportunist. Nu kommer raketerna. Jag kan du säga hur jag ska äta vittnens verk? Ja. Först har du en gaffel. Ha någonting på en tallrik. Jag tror inte riktigt det är så enkelt faktiskt. Skär du? Skär du? Alltså. Hej, överlevde vi precis helikoptern? Men jag dog. Dog du? Jag var ner maten. Ja, vad fan, jag var tvungen att döda han. Då sköt helikoptern mig. Men du la ut en bägare i närheten va? Ja, det är coolan på. Vart fan dog du någonstans? Jag hörde du ju här i krokarna. Duscha lite som inte luktar Hercules. Nej, det kan vara en god idé. Ja, speciellt om man ska till affären också. Det är nog skitsamma. Tjena Noven, tjena. Fan inte jag kommer hitta din korps här alltså. Det är nog fan bäst att jag hoppar in i fläskduschen nu alltså. Kör på. Jag ska försöka navigera mig tillbaka. Ja, Airfield då borde du nog hitta tror jag. Ja, förhoppningsvis. Nej, skiter i din korps nu alltså. Ja, jag hade inget vettigt ändå. Jag har inte spelat så mycket, jag har bara blivit rust feedback. Yeah. Då är det kul att jag är tillbaka. Jag satte på furnacen här nu i alla fall. Ja, bra. Så jag kommer om 5 min. Yes. Kommer snart, hej. Ja, tja. Jesus, fan då är jag ju helt själv här ute i vildmarken alltså. Klart man ser såna där jävla baser när man är... När vi inte har eldkastan med oss, då är det klart att de dyker upp.
Climbing the mountain. Det är roligt. Jävligt kul. Oj, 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 oj.
B, är det B?
hallå? Hallå? Ja, har du hittat tillbaks? Ja då. Jag har hittat tillbaks för vi har en ny granne. Jaså? Ja. Vad heter han då? Jag vet inte, jag har inte varit och pratat med honom än. Såg han farlig ut? Gör en till eldkastare så går vi och kollar lite på honom. Ja, måste bara ha metal främst. Har du sett den här eller? Nice. Fy fan, Listerin bränns i hela jävla käften alltså. Du ska ju inte dricka det vet du. Kom inte, nej, det var det jag gjorde. Tjena Albin. Tjena Kiel. Har du dragit in någon kosing då? Va? Har du dragit in någon kosing nu? Nej, det tror jag inte. Jag sitter och kollar lite på intäktslistan och så. Det ser väl bra ut. Det är ju... Som det är, vet du, att vara YouTube-kändis. Det är tufft. Jag tror inte jag klarar av det längre. Ska vi in och trakassera någon eller? Ja, jag vet hur PewDiePie känner sig. Ja. Har ni inte typ 100 miljoner subs eller vad det är? Nej, 46-47 miljoner. Rätt sick faktiskt. Ja. Jag kan säga mycket elakt om många, men danssnubben har fan en jävla talang för det här alltså. Det är inget att orda om. Han är jävligt skicklig på det. Bara att ta av sig hatten och säga you made it. Okej, Malcolm, nu ska vi ha samurajträning här. Är det så? Ja. Först, ja, du får ju börja med den här som du är nybörjare. Lite lättare att kasta med. Nu är det så här att vi ska... Jag ska komma närmast mellan den här, alltså där väggarna skiljs åt. Den här linjen mellan sten och sheet metal. Ja, ja. Jag måste stå här nere. Nej. Ja. Det var ju inte några ord om det alltså. Här kan vi klart se till vem som är mästaren. Ja, det var ju övertramp. Det var övertramp. Ja, det var ju fusk. Fast det var ju nybörjare kärringvapnet så det är lugnt. Tar det. Ska visa riktiga mänskastet. Kolla här. Ska du få se på grejerna lite. Väldigt lång. Kolla på den här då. Men landa på, uppe på förnusen. Nej, fan är det här. Måste ju labba mer.
Ja, jag vill ju inte skryta, men jag var nog närmare alltså. Okej, ska jag vara seriös en gång då? Vad har man då? Nej! Ska jag vara seriös? Hamna mitt i. Bli bullseye. Mitt i, det var ju... Vad fan! Hela disco... Ja, vi måste gå och ta hand om grannen, tror jag, han har träd där. Jag behöver någonting att skjuta med. En crossbow till dig. Här har du, bakom dig. Bilar. Har du pilen? Och Eller jag måste crafta. göra pilen. Ja, vi kan ta hälften av mina, så kan vi tillverka. Slipper vi få... Lägger material i den här då. Ja, har du eldkastare eller? Craftar. Får du visa vart han bor då? Det var inte gott med kaffe, Listerin. Fan, smakar Nej. helvete. Det kan jag tänka mig. Smakar som en avslagen grogg. Det här gillar vi inte. Jag knackar på och pratar med honom först. Hello? Hello, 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 hello. You need to move, man. This is not good. Yeah. Why? You need to Why? move, man. Yeah, You need to move, man. Yeah, why? I'm asking you you why. can't live You close to can't us. live close to us. It's not that close. I'm the police I'm the officer, okay? police officer, You okay? need to move. You need to move. All right, ma'am, we have a search warrant for your apartment here. You guys are not funny. What did he say? What did he say? I do believe that we are very You funny. guys are not funny. We are very funny. You need to move. You need to move. To listen. To listen. Ask the admin if I'm too close. If he says I am, then I will. Please. Well, It's not up to the admin, is it's it? not the answer, man. Fan, det kom inte upp. Ask the admin, I said. Well, and I'm telling you that this is not a concern of the admin. This is us telling you that if you don't move, we will fuck you over. And it's as simple as that. Men fan är Otto Knows? Jag känner fan igen det. Är inte det typ Chief Keef? Jag har ingen aning. If you På let me Twitch. move, I will. Please open the door. Please open the door. We need to search your apartment. Not that stupid. We need to search for illegal drugs, man. Are you a drug Are you dealer? a drug dealer? Are you a drug dealer? Are you a drug dealer? Hello? Så något mot våran boss. Häst. Och en häst. Hello? Ja. Och stack upp sitt fula tryne. Hello? Hur mycket fuel tog du med dig? 41. Behöver gå hem och hämta mer om du stannar kvar. Okej, han ska spela tuff alltså.
Okej, får vi ta den hårda vägen då. Undrar vem det är som bor där inne. Det skulle vara kul att veta. Fråga adminen om det är för nära. Väl inte riktigt det som är frågan här. Hon... Nej, inte riktigt va. Jag kommer lämna servern. Hur jävla kan vi bränna för dagar du? Vad jävla vet du? Står det här locken är. Du jävla fastansur! Jävla syr som satan vet du. Verkala moj vet du. Oh. That's, that was not a... That was not a good move man. That was fucking stupid. I hope you got water in there. Why do you use high velocity arrows? Sucks man. Oh man. Thank you for letting the fire inside, by the way. Hehehehe. 20 HP, tar du över kampanjet eller? Ja, vänta, jag måste bara gilla upp. Mat! Vad ska du äta för någonting? Ja. 10 HP. Kom elden in där? Ja, ja. Fan vad gött. Varför har hästen bråttom? Kom från höger. Rådjuret menar du? Nej, det var en häst som sprang. Fort som fan. Ja, jag måste fixa lite mer klott. Du får själv den i sväng. Jag har 97. Hörru. Jag behöver ha bandage. Kom runt här då. Pommes med fläskfilé och bea. Fan. Är det en tjej vi håller på att raida eller fan är det? Aning. Jag vet inte, jag känner mig som en jävla dickad. Men vi gör ju det här av en god anledning. Feel safe. Träffar du eller? Ja.
Kan du kolla din combat-log? Ser ont personen har? Ja? Kan du kolla combat-loggen och se ont hon har, eller den har? Vad jävlar? Jag trodde du dog, ja. Good night! Kan du boosta? Ja, just det, ja, kommer spåna om nu, vet du. Burn, baby, burn, baby, burn. Om man har en sleeping bag, eller han. Mm. Verkar inte som det. Fan, Chile, delar du med dig lite, eller? Sen sitter man och tröstdricker kaffe med listerinsmak i käften. Oj. Fuck, satt han en ny dörr där eller? Ja, nej. Fan, vi hade ju hinkar. Mm. Kan du väcka ulven? Vet du vad vi kan göra? Om någon boostar in så tar kapporna och bygger en trappa, så är det finito. Kan båda win. Ja, vänta, men du måste, typ måste få bort elden. Nej, backa. Den här elden ska ligga här en kvart alltså. Ja då. Ja, det kan vi göra, Chili. Drin smak och kaffe. Jag tror de har tagit bort höghopp nu eller någonting. Känns som det. Tror du personen i fråga håller på att fråga adminen? Vadå? Frågar adminen. Om vad? Ja, byggde för nära. Vi byggde för nära oss, det måste jag ju fatta att han har gjort fel. Kanske en sån person som bara går till adminen och bara de griefar mig. Nej, vi raidar dig. Griefar, va? Vi raidar? Ja, man vill ju gärna hinna upp där innan looten är despawn alltså. Fuck it, ah, okej. Mada. Varför känner jag igen det för? Gött med gratis resurser. Det sprata. Handgranat. Nej, jag hade ingen sleeping bag här inne. Nej, då kommer han eller hon förmodligen i ryggen snart om en pilbåge. Glida hem. Om du har allt. Ja, jag fick med mig allt. Ja, jag håller på att hugga lite kaktus på vägen. Konstigt nog så är jag sugen på att farma, jag vet inte varför. Ja. Det, personen skrev inget i chatten, eller? Nej. Det var såg i alla fall. Han har bara, oh, jävlar, han har utforskat en hel del. Nobody. Ja.
Extreme Sniper där. Tror du min dator går bra med SSPX Intel 7 antar jag att det ska vara. 6700 GDDR4 8 GB Nvidia GeForce GTX 745 4 GB 128. Ja ja, för fan. Du kanske inte kan maxa inställningar, men Rust kommer du garanterat klara att köra. Nej, måste ha fetare grejer. Nej, du. Måste ha 1080. Ja, jo, eller hur? Jag kan inte tänka mig att det är smooth då liksom. 100 fps. Ja, jo, jo. Men gå in på Rustopia eller någonting då. Nej, det är stutterings ibland. Ja. Kommer ihåg när vi spelade, fy fan. Fan, man fick ju lätt form av olika sjukdomar. Fan en camper, jag ser inte ett jota där inne. Jävlar. Vi hade en tydlig. Vet du vad vi skulle kunna göra? Jag fick en briljant idé här nu. Vill du se min snygga idé eller? Om det här går så blir det fan. Jag bara kör. Kan du gå upp på taket och vakta eller? Visst. Hur ska du göra en likadan som den här, eller? Nej. Okej. Där. Okej, ja. Kan man ju bygga ut den liksom. Foundations ut hit också. Kommer vi behöva en stor kåk alltså. Kommer vi behöva TC där då typ och en där. Kommer vi behöva. Crafta 3 cupboards nu. Det är ju sen behöver vi tänka på de cupboards som måste vi ha dem. Jag tycker vi har tornet av dem ja. Choppertorn. Så Ata, jag är en och du är en. Och så kan Lasse välja vilken han vill och så har du och jag ett varsitt choppertorn. Så kan alla vara med och plocka choppern. Ja. Det är shit. Bra. Då blir det mycket lättare och roligare för allihopa som spelar. Jag går ut och sätter ut kappor så länge då. Jo, detta är Rust på finlandssvenska. Fan, det räcker sig hit alltså. Men inte boosta kanske. Har du kollat så att du kan sätta den där då?
då, får du komma och ta den. Ja. Posta upp mig på kappbord. Jag vill knacka lite träd så länge. Ja, vi har ju lite trän att välja på så att säga. Ja. När vi är klara med den här basen kommer vi aldrig bli raidade. Om vi inte offline. Det kommer bara fler förnösen. Ja, det kommer. I don't like people with faces. Hallå? Många inne just nu, vet du det? Oj, vad en fråga. Nej, jag har ingen aning. Jag är 27. Jag går uppåt. Ja, han har fått svar på sin fråga. Så att det där kommer räcka gott och väl till Rust.
Och vad är det för grafikkort sa ni? ITX 745, 4G. Jag har sämre och det klarar jag mig på. Du har väl ett 660, har du inte det? 660, han har 745. Ja. 4 gig, jag har 2 gig. Behöver inte nödvändigtvis betyda varken det ena eller andra. Nej, men... Jag säger bara att jag har sämre delar än vad han har och jag klarar mig på Rust. Har du sliter loss en dörrjävel här? Vad sa du? Har du sliter loss en dörrjävel? Ja, jag satte den på kappor, jag vill inte att någon ska ha access till den, va? Nej, jävligt uppfattat. Ta bort de hela notifikationerna så eller har du en gång i timmen eller någonting. Jag får ju rycket på det där. Han tvingar ju nästan en att stänga av chatten. Det ser ut som att 660 performar lite bättre än 745. Ja, men oavsett så ifrån den lite. Fungerar spelar Rust på. Ja, jag såg en YouTube-video precis någon hade lagt upp. De spelar Rust på en sån GPU och det verkar funka. Ja. Ska inte vara några bekymmer. Folk sitter och kör där på typ riktiga skräpdelar så. Ja, precis. Så att det är lugnt. Vad kan man göra på level 35? Ingenting, va? Det är inte typ incendiary som är sjukt. Jag har inte sett den under den kommande. Fan. Nej, jag vet inte. Annars brukar ett bra tips om man undrar lite över hur sin dator står sig mot ett spel och kolla på minimum requirements på det. De utvecklarna brukar ha rätt bra koll på det där. Ja.
Var sprang du någonstans? Jag sprang upp mot grottbasen. Den bakom typ, heller mot dem vid Raid, och nu är jag på väg mot grottbasen. Kika om det är någon olydig jävel som har varit här och byggt. Ser väldigt clear ut. Fan, jag har redan ångest över söndagen. Ja. Söndagsångest redan? Ja, men... jag ska ha födelsedagfirande. På lördag ska vi ut. Redan ångest. Oj, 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 oj. Ja. Jag vet ju hur det varit. Jag vet inte om det varit med en monkeypulse med. Jo. Jo då. Ja. Gedant. Han har migrerat till Ryssland nu också. Hör han det? Jag vet inte om du skojar eller menar sanning. Har du skastat en granat alltså? Nej. Kastar du handgranat? Nej, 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 nej. Det är jävel. Han är här bakom där. Ser man. Du, nu fan springer jag kan jag säga. Det gör man fan inte ostraffat. Jag kan döda sheriffen. Nej, jävlar. Han tog jag vägen då? Springer jag framme. Puh, nära. Gick han bakom basen eller? Ja. Han där eller? Han är bakom basen. And you got schooled. Fan, försöker mörda sheriffen alltså. Det är inte bra det här. Ja, jag har allting. Han hade farmat lite också. Ja, jag låg gött. Ska jag stänga av mobilen då? Va? Stänga av mobilen? Jaha, ja, du menar på lördag. Nej, det vet jag inte. Tycker jag inte. Jag har alltid tyckt om dig. Kan se det framför mig. Så jävla full så är det inte spyr den andras telefon liksom. Måste jag ändå säga att jag vill nog ge personen frågan ett A for trying. Ja. Ett dedikerat bombdåd. Inte när jag har kaffe, men nu är det fan på spotten eller skärmen. Jävlar. Jag har en låt du måste lyssna på. 21 Pilots. Är det tjejmusik? Då nej. Är det Justin Bieber? Nej. Är det Ove Törnqvist? Ja. Är det Leif GV när han är dragen? Ja. Då jävlar alltså. Nu kör vi. Hörde att han... Det var du som skulle skoja med handgranat först. Ja, det brukar jag ofta göra. Kolla här, ja, jag har nog aldrig skojat med en handgranat innan. Nej, det är som Suicide Squad. Den är från Suicide Squad-filmen. Jag har inte sett den.
Jag hörde att GB och en Peter Sormare körde duett. Ja, lång eller? Ja. Finland, Sverige, vet du. Karaoke-maskin. Fan! Nej, usch! Jag kommer få den där pickaxen nu snart. Japp. Frågan är inte om, frågan är när. Om, hur och var och när. Ha en! Jävla tråkigt, du har inte ens lyssnat från början. Nej, men jag hörde att det var så här romantisk purjodans. Ja, jag lyssnar på det. Om du lyssnar på Kartellens hela skiva. Så lyssnar jag på alla 20 Pilots låtar. Har vi en deal? Eller Chief Keef's platta, Brick Squad. En GB av Strupsång, volym 5 är rätt nice också. Okej, om du lyssnar på Chief Keef's platta Brick Squad så lyssnar jag på 20 of Pilots, eller vad den hette. Sug min penis att jag tänker. Du hade någon så hade jag gärna gjort det. Åh gud vad tråkig du är! Du vill inte lyssna på den! Jag ska lyssna på hela bara för att då. Autotune fick ju ny benämning i alla fall. Ja, autotune är ett jävligt som man säger vanligt. Ja, jag hörde att Leif GV använder det. Ja, men det är bara i brottsutredningar. Hörde jag att Skrillex gjorde ballader. Bolten får ju bättre sikte ikväll också. Det blir nice. Var den? Mhm. Ja, nu är det ju omöjligt att träffa någon på distans alltså. Siktet är större än GVs fläskhaka. Ja, de slimmar ner det typ mer än hälften. Kornet ja, alltså. AK:n är helt perfekt, alltså det har jag ingenting att klaga på. Det är bara att det sitter lite för nära vapnet. Ja. Så nu Chile, nu måste du lyssna på Chief Keef. Jag ska välja låt. Du kan lyssna på I Don't Know Them. Lyssna på den. Låt eller? Kan ni lyssna på tillsammans? Eller FGV när han vrålar eller? Nästan. Det är inget man nämner högt när man har en stream igång i alla fall. Det är en sån här
bisexuell kille som sjunger. Det hör man. Han har en mjuk röst. Och sjunger om värme. Dens liksom. My friends are heathen. Han var skitnöjd vart av kaffet då. Fan, jag blir skitnöjd av allting jag har märkt. Nu jävlar har vi skit på oss här nu, så nu blir det inget toalettbreak. Nu står det inte och håller din slappa över ute i vildmarken. Jag sätter min buske och skita. Finns på YouTube. Chief Keef, I don't know them. Server. Utrustningen Rust, så får du se. Tror jag. Då var kommandot. Koden till basen är 1337. Stämmer mycket bra. Japp. Vart fan är laserslöjsen då? Jag kollar med min farmer nu, bara smeker sin skinnband. Tror jag slickar sig runt munnen över hur mycket grejer han kommer kunna panga mig ikväll. Ja, han måste röra en kula kan jag säga. Han ska fan gå den hårda vägen som jag har fått gått. Tack. För först skjutvapen om han har dödat ett par och kommit tillbaka med några inventories. Bättre takt än Justin Bieber. Du flamethrower and ruined my whole cave. Ja, vi har en kodröd där tror jag. Winster. Hur fan visste de det? Green sniper eller? Förmodligen. Streamsnipare. Winster, are you the streamer? Jag tyckte min var bättre. Att det var självförsvar. I grottan anföll han med kniv. Han var beväpnad. Briefing, men jag får inte briefa någon boss. Nej. Ja, nu drar vi och bankar innan jag blir skitnödig på riktigt än. Hur fan mycket skit på oss. Det på
Han kommer väl om det jävlarna komma med automatvapen. Men fan, vi har inte sabbat någonting. Vi har ju sabbat en dörr. En dörr brändes ner på den basen. Jävla hästen, så jävla mallig där uppe. En hingst. Så jävla stödde längre, va? Ja, tänkte väl det. Han såg, ja, han hade kniv. Ja, jag sa det. Självförsvar. Jävla tråkigt det skämtet är alltså. Det är så jävla roligt. Kolla här då. Han hade fan macheter den här jäveln. Jävlar. Kunde sluta illa. Ja, det är tur att du... Det stod en och skakade på huvudet också. Jag vet inte vad han ville. Nej, det är lika bra redan. Får bli en kodröd nästa gång. Jep. Jag håller inte att du springer runt med kniv. Jag väntar på att en dag att jag får ett HS på det där. Jag bara skjuter iväg random bilar. Han finns ju och så vidare. Vem då? Gud. Ja, givetvis. Ja, ja. Har du sett han någon gång? Ja, ja, jag vet ju hur han ser ut. Det är ju Morgan Freeman. Jag har sett på TV. Aha. Mhm. Fan. Gött, jag tror jag fått rengöringsmedel i ögat eller någonting. Så jävla skönt där. Fick frätande kattpiss i ögat. En katt som har sugit i sig lite för mycket godsaker, eller? Eller jävligt fel grejer. Fiskmedel bland annat. Ja, vad skönt. Det vore mycket bättre att byta diskmedel mot fiskmedel. Ja, flytande. Flytande fläskmedel. Varför har vi så mycket skit över? Jag vet inte. Backfrill alltså. Ja, ska du ha de här jävla pelarna eller? Jäkligt bra idé nu. Den där basen utanför här ska inte ha någon dörr på nedvåningen. Det ska vara uppe så man bygger en bro över. Ja, då tänker jag så. Det är nog bra. Jag craftar en AK nu. Ja, det går att sätta varannan där också så det är rätt nice. Ja, Tarzan Baloo är på besök.
rätt värdad. Alla är all sten då. Herregud, vad skit. Allhard! Hela albumet, sa vi. Dog farsan Balå, eller? Han ligger där ute, bara gå och hugga honom. Ja, min yxa är paj. Ja. Eller snubblan. Han trillar. Behöver inte skriva någon rapport på det. Nej. Jag byter.